Fiat Panda 4x4 låter gott i några entusiasters öron. Den första generationen. En liten antibil med alpinistambitioner. Poppis bland italienska bergspoliser, till exempel. Nya Panda 4x4 Twin Air tar upp arvet på ett väldigt trevligt tvåcylindrigt sätt. Ett sätt som borde tilltala den svenska småbilskundgruppen och ge varumärket Fiat en liten knuff framåt på den svenska marknaden. Och med ett fördelaktigt pris, självklart bra framkomlighet, ganska rymlig för sin storlek, så är det inte svårt att förstå att den har sina fans och att den nästan är som en entusiastbil redan som ny. Vad som är däremot svårt att förstå är att den kan ta sig upp så lätt för en backe, men jag kan inte ta mig upp lätt för den backen. Men nu så! Nu är jag här. Och trots den i alla fall förhållandevis blyga motoreffekten, alltså styrkan, så är en Panda 4x4, den är faktiskt ganska rolig att leka med. Om man nu är på det humöret, alltså när det är halt ute som det är idag, när det är lite snö. Då går det att ta i och ha lite skoj. Och med den elektroniska dispären i så är ESP-systemet lite mer förlåtande. Så man kan köra med lite gött bakhjulsläpp, lite drift. Ställa upp lite på de små skojiga vägarna. Den lilla tvåcylindriga radmotorn på 875 kubik kan upplevas lite surrig i motorvägsfart, och ibland så önskar man att den sjätte växeln hade en överväxelkaraktär. Ospårat är mest spännande. Ospårat är också mest riskfyllt för bilens underrede. Det är ju det som man är lite, var lite försiktig med. Nu ska vi ge oss ut i terrängen. Jag har kopplat in den elektroniska diffen och jag har en väldigt jobbig backe framför mig. Jag vet inte, går detta ens, men växeln är låg och jag tar det lite uppför och den gör det. Den gör det verkligen. Det här är en liten klätter-Fiat. Jätteimponerad. Panda 4x4 Twin Air överraskar, och den överraskar mig mer än vad jag trodde den skulle göra.